Den 2 september 2006 bestämde jag och mina kompisar att vi skulle gå till Raus kyrka. Och på Raus kyrkogård då, så går det ett rykte att det var att det sparkar. Alltså, många har sett, och det har stått i tidningen också, att många har sett en så kallad vit gestalt gå runt på Raus kyrkogård. Det hela började med att Robin berättade vad han hade gjort i helgen. Så fick jag höra på att han hade sett ett spöke. Så trodde jag först att han skojade, för han ville höra om jag gick på det. Så jag frågade först, du skojar inte nu, hoppas jag. Nej, jag lovar. Så det lät intressant så att de hade varit på Raus kyrka. Jag visste inte att det spökade där överhuvudtaget. Jag hade hört någonting om det. Så kollade jag det på internet. Så stod det i HD att kyrkklockan sånt hade ringt mitt i natten, och någon hade sett en vit skepnad gå runt där på kyrkogården. Jag och några kompisar bestämde oss då för att undersöka detta. Och jag personligen då, innan då den 2 september som vi skulle göra 2006, hade redan sett detta i augusti, i början av augusti. Så jag hade redan sett det då, denna vita gestalten då, och jag och mina kompisar trodde såklart inte mig när jag berättade, för det låter inte så, alltså, troende. Många tror inte på det om du säger då att du har sett ett spöke. Så vi åkte dit då, klockan var ungefär 23:45. Vi hade två bilar på plats, och när vi väl kom dit till kyrkogården så var det redan en bil som vi kände då. Så vi visste inte att de var och skulle dit, så ja, vi hängde på allihopa då. Så vi blev ungefär 10-12 personer, eller 13. Så vi blev mycket mer än vi skulle vara egentligen. Och då tänkte jag direkt, i och med att vi var så många så kanske det inte skulle hända något, för det brukar alltid vara så, alltid när det är mindre, det är då alltid det konstiga händer. Men i detta fallet så var det tvärtom. Det hände. Jag trodde först att jag inte skulle se det, för det känns lite overkligt, men som vi stod utanför grinden så såg jag någonting vitt röra sig förbi utkanten av kyrkogården, och jag blev rätt chockad, för att liksom jag verkligen såg det. Jag inbillade mig inte. Alla var där och såg det också, jag inbillade mig liksom inte det. Så jag började ta bilder, men jag fick aldrig med spöket riktigt. Fick bara med tomma bilder, inget speciellt i dem. Kanske någon bild var intressant, men för det mesta så missade jag spöket totalt. De flesta blev väldigt förvånade när de då såg detta. Och när vi väl hade gått ner till själva grinden då, så sa jag då vad jag hade sett förra gången jag var där, och var exakt denna vita gestalten stod, alltså var den gick och var den stod exakt. Och så sa jag det. Och såklart så kollade de på just den platsen jag hade pekat på. Va? Och just när detta skedde så tittade jag på ett annat håll. Till vänster, precis vid grinden. Precis vid en buske där. Och då såg jag det igen. Och jag blev väldigt, vad ska man säga, jag fick det extas direkt liksom, och jag sa, titta där är det liksom. Och när jag väl pekade på det så försvann det ju helt enkelt plötsligt bara så. Jag kan säga det, jag såg inte syne, jag vet vad jag såg, och det var ett spöke. Ja, så var det så jävla. Kan vi det? Sen titta. Ta det nu. Simma då, för helvete.